Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V4-inledningen. Snabb ut mitt i banan nummer tre. Veni Vidivici Karsk. Utifrån kommer fem Quite a Feeling. Längre ut nummer 6 Rubros Brassa, ännu längre ut nummer 7 Dense Bea. Strax ur den första kurvan nummer 3 Veni Vidivici Karsk leder. Nummer 6 Rubros Brassa först i andra spår, i tredje spår nummer 7 Dense Bea. När vi närmar oss första 500 metrarna, nummer 3 Veni Vidivici Karsk kommer till halvvarvet på 13,4. Fortsatt framåt i tredje spår 7 Dense Bea. Svaras av nummer 6 Rubros Brassa i andra spår. Det är full körning här när vi strax går in i den andra kurvan. Nummer 3 Veni Vidivici Karsk leder. Nummer 6 Rubros Brassa försvarar positionen först i andra spår. Nere bakom andra utvändigt nu nummer 7 Dense Bea. I rygg på ledaren följer 5 Quite a Feeling. Lucka till femte hästen som är ett Crazy Year. Ås har ytterligare en lucka till nummer 2 En Yde med på innerspår. Då pressar 6 Rubros Brassa för att ta över varvet. Gick på 12,7. Nummer 6 Rubros Brassa ser ut att vara på väg att ta över ledningen från 3 Veni Vidivici Karsk. Gör så nu när vi har mindre än 1500 meter kvar till mål. Tredje invändigt då för 5 Quite a Feeling. Nummer 7 Dense Bea, favoriten, finns nu först i andra spår en bit ner, har bakom sig 2 utvändigt, 1 Crazy Year Ås. De är på väg upp mot 1500 meters passeringen med 6 Rubros Brassa i ledningen, 1500 meter på 14,2. Tittar vi längre ner i kön har vi tredje utvändigt för 9 Makera som fjärde i andra spår nummer 8 Skogtorps Anna. Näst sist invändigt 2 En Yde med och sist på innerspår 10 Alsassin. Galopper har varit för 4 14 Karat som finns långt efter fältet när vi strax går ut på den sista bort i långsidan. Där framme leder nummer 6 Rubros Brassa. Fortsatt framåt först i andra spår. Favoriten 7 Dense Bea i rygg på ledaren 3 Veni Vidivici Karsk. Vi har i andra utvändigt 1 Crazy Geros. Tredje utvändigt 9 Makera. 2000 meter på 14,8. Längdens ledning in i slutsvängen. Det har 6 Rubros Brassa där framme. Då attackerar 1 Crazy Geros i tredje spår. Med där bakom som 2 är tredje spår 9 Makera. Luckan kommer också för 3 Veni Vidivici Karsk som nu är utvändigt om ledande 6 Rubros Brassa. Nummer 6 Rubros Brassa leder här vid upploppets början, utmanade av 3 Veni Vidivici Karsk i andra spår. 6 Rubros Brassa håller ur tappet där invändigt, tar emot 3 Veni Vidivici Karsk som nu kopplar greppet, kommer 9 Makera snabbt längre ut och invändigt 5 Quite a Feeling. Det är 9 Makera med bästa farten.
V4:s första avdelning, lärlings- och ungdomslopp. Här segrade nummer 9 Markera, Max Karlsson. Tvåa blev nummer 3 Veni Vidi Vichikarsk, Klara Jonasson. Och trea nummer 6 Robros Brassa, Mats H. Nilsen. Ordningsföljde 9-3-6. Segrande Markera är uppförd av Ann-Marie Ströby Kristianstad, som också äger det. Peter Untersteiner som tränar och Max Karlsson i sulken. Vi hälsar segrande ekipage samt ägare hjärtligt välkommen fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Gratulerar Max. Tackar. Hur gick det här till? Nej, fick ett bra lopp och jag kände hästen sen förra starten, så jag visste hon var till slut. Och nu visar hon något igen, hur bra hon spurtar. Reagerar du på farten? Nej, hon kände så pass stark hela vägen så det kändes inte att det gick fort. Hur är den känslan? För den känner man ju inte varje dag när man kör travlopp. Nej, jag kör ju inte så bra hästar och så. Den här känslan är inte så van vid, men nej, men det är otroligt härligt att känna in på upploppet att ja, men jag har massa sparat, så att när jag riktigt tussarna så svarar hon otroligt bra och ja, hon gör allt hon kan, den här lilla kämpen. Kände du att du skulle hinna fram? 50 kvar kändes det. Jag var nöjd med tredjeplatsen, men sista 50 då bet hon tag i grejen ordentligt, så då kände jag mig rätt säker på att det skulle gå hela vägen. Vem är Max Karlsson? Ja, en 19-årig kille från Halmstad som tog studenten nu i somras. Har börjat jobba hos Peter Untersteiner. Som jag varit, Peter kallar mig minilärling. Och där har jag varit i 7,5 år nu. Så ja, jag hoppas att jag kan bli en meriterad lärling här snart. Vad är det som är så roligt med hästar och trav? Ja, jag älskar djuren framförallt. Men löpkörningen tycker jag är en sån här adrenalinkick. Ja, det är svårt att beskriva just nu, men nej, det är en fantastisk sport och det är så kul att jobba med dessa djuren när de, som den här hästen ger allt, och man känner att skötan och det har lagt ner otroligt mycket tid bakom, och det är kul att det är utdelning. Stort grattis. Tack så mycket. Och ägarparet sitter här. Är det frun som står i programmet? Ja, men vi äger den båda. Det är lilla systret i ett sätt, så där får man sputta och vara på upploppet. Hur mådde det upploppet ner? Ja, vi var inte riktigt säkra på att det skulle hålla ända framme, så tog i vast sista biten. Vad kände du, Amani? Ja, det är ju alltid läckert när de vinner. Hon har varit några gånger på Flemming, eller någon gång har jag ju åt sex, men nu på målfot, och nu fick hon ju vinna. Pricken över hit liksom? Pricken över hit. Och lite bra startpoäng nu också. Så. Och den här resten har ni fött upp också? Ja, det har vi. Slår det lite extra då? Det gör det alltid. Man har haft en som föl och klappat då, hela vägen. Då värmer det extra. Det förstår jag. Stort grattis. Tack så mycket.
Och segerflering lopp 3, V4:ans första avdelning, lärlings- och ungdomslopp. Nummer 9, Makera, tränad av Peter Untersteiner, körd av Max Karlsson.